He's on patrol group. Oh my god, okay. Vänta, kan jag stå här utan att... No! Men till vad gör du? Jag är fortfarande på! Sitt ner! Jag är fortfarande här! Men sitt ner, du kommer bli flingad av! Jag är under en frontflip! Hallå, sitt ner! Annars, jag kör inte tills du sitter ner! Jag kör inte tills du sitter ner!